halmstrå och kräste för att knäcka kamelens rygg. Hur många spikar behövs det innan kistan till sist är byggd? Hur många droppar tar det för att urholka en sten? Hur mycket ska klockan vara slagen innan det är för sent? Innan det är för sent. Fråga Guillermo Marqueja. Fråga Guillermo Marqueja. Fråga Guillermo Marqueja. Kan hända att han vet. Fråga Guillermo Marqueja. Fråga Guillermo Marqueja. Fråga Guillermo Marqueja. Kan hända att han vet. Hur mycket kan man önska och ändå aldrig få? Hur länge kan man söka utan att nå sitt mål? Hur mycket kan man älska utan att få något tillbaks? Hur mycket kan man sakna innan saknaden blir till hat? Innan saknaden blir till hat. Fråga Mattias Flink. Fråga Mattias Flink. Fråga Mattias Flink. Han kanske har ett svar. Fråga Mattias Flink. Fråga Mattias Flink. Fråga Mattias Flink. Han kanske har ett svar. Hur mycket vrede ryms det djupt i en människas bröst? Hur mycket sorg och längtan kan hon klara utan tröst? Hur länge ska hon vänta för att vänta på något gott? Hur mycket kan hon behöva någonting som hon aldrig fått? Hur länge orkar man finnas utan att någon ser? Hur länge orkar man tigga utan att få vara med? Hur länge orkar man kropa utan att någon hör? Hur länge kan man leva i landet utanför? I landet utanför. Fråga Tommy Cetrés. Fråga Tommy Cetrés. Fråga Tommy Cetrés, han kanske fattar hur man gör. Fråga Tommy Cetrés. Fråga Tommy Cetrés. Fråga Tommy Cetrés, han kanske fattar hur man gör. Fråga Guillermo Marquejara. Fråga Mattias Flink. Fråga Tommy Cetrés, de kanske fattar hur man gör.